Väldigt bra, med gamla skivduvar, med gamla igen, med etiketterna på. Det är skött som en liten barnskepp det här. Visst. Silent Records. Sen kan det ju vara lite rom och cola på dem, eller? Ja, de finns ju. Men det är ju det att vi hade ju lappar på dem. Det finns ju sådana lappar på dem. Inte alla naturligtvis. Men... Varje dag i princip gick vi in till duvan. Hade en liten sovmorgon och gick in där och frågade att komma in till lite nya skivor. Och Anders och Bassen, genom sin kontakt med EMA Telstar och skivbolag så fick de ju unika skivor som då kom dit. Utan att vara för kategorisk så tror jag ändå att det fanns mer en större mått av nyfikenhet. Eller lyssna och avgör sen. Alltså nu lyssnar man ju inte på album. Nej. Utan nu är det låtar, man gör spellistor på Spotify och så. Då var det ju albumet som gällde. Mm. Alltså man gjorde ett helt album, man lyssnade på ett album, lyssnade igenom ett album. Ja. Men sen var det ju det här med att det här formatet är ju väldigt lämpligt för att göra. Så det var ju en konstform att göra fodralen. Och sen att man så här i den bästa av alla världar så man kan läsa lite grann vilka spelar, vilka producerar. Alltså det är lite titta, mer kött på benen kort. Tittar, ja, men går du in på Spotify då och tittar så ligger skivan uppe då liksom, alltså med omslag bara. Mm. Sen, ibland så står det helt fel årtal. Det står ju inte liksom ett årtal, det är den är släppt. Det finns inga liner notes, det finns ingenting. Så att men musiken finns. Mm.